höra den tidlösa klassikern Somewhere Over the Rainbow ur Trollkarlen från Oz. Härnäst ska ni få höra vår fantastiska isländska tenor. En tenor med en kraftfull och berörande stämma. Som en klassisk tenor ska han sjunga en sång om evig kärlek. Picasso. Ge en varm applåd till Birgir Stefansson. Whoa.